Kammaren övergår nu till att debattera statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraternas svar på interpellation 286 av Markus Wiechel, Sverigedemokraterna, angående förtroendet för statsråden. I debatten deltar även Björn Söder, Sverigedemokraterna. Ordet går först till statsrådet Mikael Damberg. Varsågod. Tack fru talman. Markus Wiechel har frågat statsministern om han har fortsatt förtroende för de ministrar som inte följt regeringens skarpa uppmaningar om hur man ska uppträda under pandemin och om statsministern kommer att vidta några åtgärder. Interpellationen har överlämnats till mig. Efter sommaren har smittspridningen av det virus som orsakar sjukdomen covid-19 ökat och läget är och har varit mycket allvarligt under en tid. Regeringen och berörda myndigheter har under hösten fattat flera beslut om nya råd, restriktioner och andra åtgärder för att minska smittspridningen. Samtidigt har det varit angeläget att i möjligaste mån hålla samhället öppet. För att det ska fungera är det nödvändigt att den som rör sig ut i samhället undviker all form av trängsel. Statsministern har förtroende för sina statsråd. Tack för det. Det går ordet till interpellanten Markus Wiechel, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Jag kan konstatera att detta korta svar till trots så har statsministern uteblivit från det ansvar som han borde ha som statsminister att stå här och svara på den här angelägna frågan. Men jag vill ändå tacka statsrådet för svaret. Och det är inte lätt att vara Mikael Damberg idag just på grund av att statsministern är feg nog att inte vara här. Damberg används för att statsministern inte kan stå till svars för sin regerings kompletta misslyckande. Och av den anledningen så tycker jag att såväl Mikael Damberg som svenska folket förtjänar bättre än en statsminister som flyr sitt ansvarsutkrävande. Jag skulle kunna stå här, fru talman, och tala vitt och brett om den så kallade svenska strategin som ju grundar sig på frivillighet och eget ansvar. Det har hetat att det är en långsiktigt hållbar strategi och fungerar bäst till följd av vår kultur och vårt sätt att leva här i Sverige. Vi kan dock konstatera att den varken är långsiktigt eller kortsiktigt hållbar. Vidare tycks rätten till frihet vara väldigt viktig för regeringen. Och det låter ju fint. Men det innebär ju också att vi har sett en ständig skepsis från regeringen när det kommer till olika restriktioner. Minsta lilla restriktion har man varit skeptisk till. Vad man inte har nämnt också i sammanhanget är att den frihet som regeringen värnar, det gäller inte för alla. Man värnar rätten för en 25-åring att ta ett par öl på krogen. Men man värnar inte samma rätt för en 80-åring att säkert kunna handla förnödenheter på sin lokala matbutik. I långa perioder har riskgrupperna tvingats isolera sig för att de ska kunna hålla sig från smittan som härjar i samhället. Det har legat på deras ansvar att skydda sina liv just för att det är en livshotande sjukdom. Och i vissa fall har de inte kunnat göra det. De som har bott på särskilda boenden eller som har haft hemtjänstpersonal, de har helt enkelt inte kunnat skydda sig själva. Fru talman, allt detta sker på grund av att regeringen värnar frihet för vissa och säger sig tro på eget ansvar, ett eget ansvar som uppenbarligen inte fungerar. Förtroendet till svenska myndigheter är högt, har vi återkommande fått höra. Varför man också förväntar sig att svenskarna följer restriktionerna. I kombination med halvluddiga och ibland otydliga rekommendationer så har vi sett att allvar, inte minst i statsministern så kallade talet nationer, har varit tydlig. Han har varit väldigt allvarsam. I november sa han följande. Det vi som land gör fel nu får vi lida för senare. Det vi gör rätt nu får vi glädje av senare. Det vi gör nu påverkar hur Lucia-firandet kommer att se ut, hur julfirandet kommer att se ut, vilka som fortfarande kommer att vara med oss i jul. Det kan låta hårt, det kan låta brutalt, men det är precis så hård och brutal verkligheten är. Fru talman, flertalet statsråd, statsministern inkluderat, har struntat i den här uppmaningen. Tidigare har statsråd fått avgå för mindre övertramp. I Fredrik Reinfeldts regering handlade det om något så enkelt som obetalda avgifter. Obetalda avgifter. Två ministrar fick avgå inom loppet av 8 respektive 10 dagar för obetalda avgifter. Här har man äventyrat folkhälsan. Fru talman,
Varför gäller inte dessa riktlinjer regeringen eller deras myndighetschefer? Tack. Tack. Då går ordet till Björn Söder, Sverigedemokraterna. Varsågod. Gå till vänster när du går ut, ledamoten. Precis, tack. För att undvika krock. Tack så mycket. Tack, fru talman. I samband med pressträff den 18 december då regeringen tillsammans med Folkhälsomyndigheten redogjorde för nya restriktioner i syfte att stoppa spridningen av covid-19 så sa statsministern att, och jag citerar, i år måste julen bli annorlunda. Situationen är fortfarande allvarlig. Slutcitat. Och för de allra flesta, fru talman, så blev det på något sätt en annorlunda jul. För många som jobbar inom vården, särskilt inom IVA, blev det en jul utan nära och kära då de istället var tvungna att vårda dem som drabbats hårdast av pandemin. Dessa vårdanställda är kanske de som om några förtjänat att få lite julledigt efter månader av stress och hårt arbete med att ta hand om våra medmänniskor. Många människor i landet lyssnar också på regeringens uppmaningar och avstår från både resor, julhandel och mellandagsrea. Regeringen har också uppmanat att endast företa resor om dessa verkligen är nödvändiga. Allt för att hålla resandet och smittspridningen nere. Men det framgår nu tydligt att dessa uppmanade rekommendationer gäller inte regeringen själv. Finansministern åkte på skidsemester till Sälen och besökte en skiduthyrning den 20 december. Ska man komma ihåg att Sälen hade också utbrott av drabbad personal som hade drabbats av covid-19. Socialministern skulle enligt källor ha synts på mellandagsrea i köpcentret Hansa City i Kalmar och andra butiker. Det har hon dock i ett svar på en skriftlig fråga dementerat, och det ska nämnas. Justitie- och migrationsministern besökte Nova i Lund för mellandagsrea. Statsministern var flera gånger i december ute på gallerian här i Stockholm. Och försvarsminister Peter Hultqvist åkte på privat semesterresa över nyårshelgen till Finland. Och Expressen om avslöjade att det var inte första gången han åkte på privata resor utan också företagit minst tre privata resor under hösten, vintern. Fru talman, jag skrev frågor till berörda statsråd om deras förehavande. Svaren har nu kommit och jag kan konstatera att statsministern, försvarsministern och finansministern hukar bakom socialministern som då alltså dementerar sina egna klavertramp. Och därmed så gjorde de tre nämnda statsråden, inklusive statsministern, det är väldigt lätt för sig att undslapp att svara för sina klavertramp som de har utfört. Och jag måste säga, precis som Markus Wiechel sa över att statsministern inte står här och svarar på den här interpellationen, att det är ganska fegt beteende. Men det är väl vältalande för sittande regering tyvärr, skulle jag vilja säga. Justitie- och migrationsministern svarade dock själv och det ska han ha en eloge för. Men däremot så kommenterar han ingenting om sitt mellandagsshoppande. Och så sent som den 10 november så skrev justitie- och migrationsminister Morgan Johansson på Facebook, och jag citerar, säger man en sak till väljarna men gör något helt annat kallas det för hyckleri. Slutcitat. Ja, att stå på pressträffar och hålla tal till svenska folket om att avhålla sig från saker som julhandel, mellandagsrea och resor samtidigt som man själv inte gör det. Fru talman, det kan med rätta kallas hyckleri. Precis som riksdagsledamot Markus Wiechel nämnde så har statsråd fått avgå för mindre förseelser som obetalda tv-licenser. Men den nuvarande regeringens statsråd, de verkar kunna göra precis vad de själva vill utan att det får några som helst konsekvenser. Och kanske så återspeglar det hur de ser på sig själva. Som oantastliga politiska aristokrater där mottot är makten framför allt. Tack, fru talman. Tack, statsrådet Mikael Damberg. Varsågod. Tack, fru talman. Funderade lite grann på hur den här interpellationen skulle utvecklas. På vilket sätt tonläget skulle hållas. I orden hörde jag hyckleri, feg, makten framför allt. Man kan föra en politisk diskussion på det låga sättet om man vill. Och det är uppenbart att Sverigedemokraterna tror att det gynnar deras intressen att sänka debattnivån till det området. Om jag istället lyfter debattnivån lite och
tar fasta på det som Sverigedemokraterna ändå säger här, att på något sätt kritiserar man att det inte stängdes ner mer i samhället under den här tiden. Att det är en ologisk strategi att både hålla samhället öppet men att också försöka minska smittspridningen. Och att därmed människor måste ta ansvar för att följa råd och rekommendationer. Ja, jag noterade att i början av pandemin så ville Sverigedemokraterna stänga Sveriges skolor. Jag vet det. Men sen blev det nog tyst kring det. Sen försvann det bort och sen sa ju inte Sverigedemokraterna särskilt mycket på väldigt länge. Om vilka andra verksamheter man verkligen ville stänga eller lägga ner under pandemin. Och det är väl det som är den stora liksom, dilemmat för Sverigedemokraterna i den här debatten. Att man låtsas nu att man tyckte någonting helt annat under den här pandemin men man inte redogjorde för det. Man tog inte chansen att då säga vad man skulle stänga ner eller göra helt annorlunda. Och det gör ju att ens trovärdighet minskar ganska kraftfullt även nu. Jag kan bara konstatera att det var ju helt sant det statsministern sa om hur vi skulle behöva fira jul. Att vi skulle behöva göra det i ett helt annat format med mycket färre vänner, släktingar än annars. Att vi inte skulle kunna bete oss på samma sätt. Och att det också blev så att svenska folket ställde om och agerade på ett annorlunda sätt. Som vi såg i att smittspridningen kulminerade någonstans i slutet på december och sen minskade efter det. Det var ju det som var poängen, att vi var tvungna att få ner smittspridningen. Nu ser vi att smittspridningen minskar ganska kraftfullt just nu i Sverige. Men vi tar inte det för givet att det kommer fortsätta. Det kan mycket väl vara så att om människor börjar sluta att hålla avstånd. För det är ju det som är absolut viktigast i den här strategin. Att man ett stannar hemma om man har minsta symptom. Då är man hemma så man inte smittar någon. Och att man håller avstånd. Och har vi massa olika regler för att på något sätt rekommendationer för att åstadkomma detta. För håller folk hemma när de är sjuka och när man håller avstånd. Då minskar smittspridningen och då kan vi hantera den här pandemin. Sen kan man göra det på olika sätt. Nu med en pandemilag som är uppdaterad så finns det större möjlighet att reglera verksamhet som förut inte gick att reglera lagligt i Sverige. Med begränsningar på hur många som får varje affärer och mycket annat. Det är en stor lättnad för oss att vi har en sån lagstiftning på plats som gör det möjligt att vara mer träffsäkra. Men jag skulle vilja önska att Sverigedemokraterna valde att ha ett annat tonläge i diskussionen om det här. Det här är en stor kris vi går igenom. Många människor har påverkats, båda har blivit sjuka. Många har dött, man har blivit av med anhöriga eller vänner. Och det här är en så pass seriös fråga så jag tror att vi tjänar på att försöka jobba så mycket som möjligt ihop i Sverige och att vi försöker ha en linje som innebär att vi både hanterar smittspridningen, håller igång samhället, ser till att barn och ungdomar får en bra utbildning så de kan klara sig också efter den här krisen, men inte minst att se till att den personal som jobbar i äldreomsorgen, i hälso- och sjukvården faktiskt får möjlighet att göra sitt jobb under rimliga förhållanden. Och då måste smittspridningen inte bara minska just nu utan fortsätta vara låg, och vårt fokus just nu, det är att se till att vaccinationen går framåt på det sätt som vi planerar och att regionerna kan göra det enligt en plan som gör att i princip hela vuxna befolkningen kommer att kunna vara vaccinerade innan sommaren. Tack. Markus Wiesel, Sverigedemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Ja, än en gång så kan jag konstatera att jag fortfarande tycker att det är synd om Mikael Damberg, han ska behöva stå här istället för statsministern. När det kommer till trovärdigheten, jag kan tala för mig själv. Jag har lyft de här frågorna sedan mars förra året, sedan början av mars. 4 mars tror jag var första gången jag skickade in en skriftlig fråga till regeringen. I februari lyfte jag de här frågorna i offentligheten. Men då var nonchalansen från regeringens företrädare total. Sen hade vi dessutom en borgfred som jag tycker hade respekt för och förståelse, och därför blev det inga större skarpa debatter. Men som sagt, jag respekterar att Mikael Damberg, som normalt sett inte jobbar med den här typen av frågor, inte har 100% koll på det. Och gällande ordvalet hyckleri, det är ju faktiskt Mikael Dambergs ministerkollegas ord. Det är ju Morgan Johanssons ord som har kallat det för hyckleri, det som regeringen just nu gör. När man säger en sak men gör någonting helt annat. Vad skulle Mikael Damberg annars kalla det för? För ungefär en timme sedan så satt jag i telefon med en vän. Han tillhör inte den klassiska riskgruppen men drabbats av covid i höstas. Han låg inne på sjukhus i hela december. Har fortfarande inte riktigt återhämtat sig. Hans lungor har tagit stor skada, hans hjärta har tagit stor skada. Han låg på IVA i 5 dagar.
Det var inte säkert att han skulle överleva. Om inte han hade ringt ambulansen så hade han kvävts till döds i sitt hem. Det här är en person som inte levde särskilt riskfullt i den här pandemin. Han drabbades. Det var slumpen som gjorde att han drabbades. Han har som sagt legat på sjukhus och träffat andra patienter. Han har själv den här erfarenheten när han har träffat vårdpersonal. De har berättat, vårdpersonal har berättat, de här som är de sanna hjältarna i den här pandemin. De vädjar om en lockdown på grund av hur de inte klarar av det här. De är utslitna, de har dåligt betalt, de får egentligen inget mer än vad de brukar få när de jobbar inom vården. Men de sliter ut sig själva. Vi vet att många har blivit sjukskrivna. Många har blivit sjuka. Många orkar inte mer. Det finns de som inte vill gå tillbaka till jobbet på grund av situationen inom vården. Det här är hjältarna i den här pandemin. De vädjar om en total nedstängning. Det är mer än vad jag har förespråkat under den här pandemin. Men de vädjar om det på grund av att de inte orkar mer. Och sen har vi de som drabbas, de som är sjuka, som min kompis. Vad säger man till dem när regeringen inte ens kan följa sina egna uppmaningar? Det är ett hån mot dem. Han har själv sagt det. Han kände att det var ett hån när statsministern valde att gå ut och shoppa i strid med sina egna uppmaningar. I statsministerns novembertal som jag nämnde tidigare så manade han samtliga invånare i den här skarpa uppmaningen att man skulle röra precis allt som man ville göra skulle man tänka om. Det som inte var ytterst nödvändigt skulle man tänka om kring. Han sa, ställ in, boka av, skjut upp. Så än en gång skulle jag vilja fråga statsrådet, varför gäller inte dessa riktlinjer regeringen eller regeringens myndighetschefer? Tack, fru talman. Tack för det. Och då går ordet för ett avslutande inlägg i interpellationsdebatten till Björn Söder, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag noterar att statsrådet Damberg, han undviker att kommentera sina statsrådskollegors förehavande när de bröt mot sina egna rekommendationer. Man kan ju koncentrera debatten här på att prata om regeringens misslyckade politik när det gäller och åtgärder när det gäller pandemibekämpningen. Men jag valde att fokusera på just det här med att statsråden bryter mot sina egna utmaningar och rekommendationer som man förutsätter att svenska folket ska följa. Damberg säger att nivån på debatten sänks och tar upp ord som hyckleri. Men det är ju faktiskt regeringens egna statsråd som är väldigt duktiga på att sänka debattnivån generellt. Och hyckleri är ju Mikael Dambergs egen kollega Morgan Johanssons egna ord. Jag kan citera en gång. Säger man en sak till väljarna men gör något helt annat kallas det för hyckleri. Slutcitat. Orden är Morgan Johanssons den 10 november på Facebook. Ja, vad kan man annars kalla det om inte hyckleri? När man uppmanar folket att göra en sak men sen gör man precis tvärtom själva. Det beror ju på sin plats att man också går ut och ber om ursäkt och att man också förklarar varför man inte lyder sina egna rekommendationer. Jag ska säga att jag själv är ute och handlar. Jag har varit ute också i mellandagarna. Men jag följer rekommendationerna i övrigt vad det gäller med munskydd, när det gäller att hålla avstånd och så vidare. Men jag har inte stått på presskonferenser. Jag har inte uppmanat svenska folket att avhålla sig från det. Det är en jättestor skillnad. Och det tycker jag att statsråden ska stå till svars för. Och som sagt var, statsråden har tidigare fått avgå för obetalda TV-licenser. Men här tycks man kunna göra precis hur man vill utan att det får konsekvenser. Tack. Tack för det. Då går ordet till statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Kan ju konstatera att statsministern, ingen har anklagat statsministern för att skapa trängsel någonstans. Han har hållit avstånd, sett till att liksom följa de rekommendationer om avstånd som finns för att inte bidra till detta. Han har också varit tydlig med att sagt att han hade kunnat handla den julklappen på något annorlunda sätt till Ulla än så som han gjorde. Men varför blir det då ändå varför skaver det så mycket den här interpellationsdebatten från Sverigedemokraterna?
Jag hade faktiskt velat avstå från det här inlägget som jag nu gör. Därför ärligt talat, har ni helt sitter ni på någon häst någonstans och så pekar ni åt andra och så tar ni inget eget ansvar? Vad är det ni säger till Jimmie Åkesson då? Som stod i en kammare i september med uppenbara förkylningssyndrom utan att ha fått ett negativt covidtest och hade en debatt. Vad säger ni till Jimmie Åkesson som gick på 50-årsfest? Det fanns bilder av hur man hängde ihop i klungor. Höll han avstånd? Jag bara säger att vi har alla ett ansvar för att se till att följa de råd och rekommendationer som ges. Och jag kan säga det, mina statsrådskollegor är oerhört noga med att inte skapa trängsel, att ta sitt ansvar, att följa råd och rekommendationer. Men det här kanske mer speglar någonting annat. Sverigedemokraterna tycker ju verkligen att Stefan Löfven borde avgå. Det är ju det handlar om. Ja, nicka gärna Björn Söder. Därför det är ju det handlar om. Ni har ju sagt att oavsett fråga så vill ni bli av med Stefan Löfven som statsminister. Och då blir det den här debatten. Jag tycker det är lite ovärdigt. Man måste ta sitt eget ansvar. Man kan inte säga som Björn Söder att jag har gått och shoppat i gallerior under julhandeln med munskydd eller vad det nu kan vara. Men jag hade inte sagt det förut så jag kan göra hur jag vill. Nej, det är inte så det går till. Man måste ta ansvar hela vägen och man måste se till att följa de råd och rekommendationer som ges. Om detta är någon, men att Sverigedemokraterna har som sin livsuppgift just nu att se till att Moderaterna blir statsminister, att ni byter politik som innebär ganska kraftiga inskränkningar på löntagares rättigheter, regionala skyddsombud, att ni röstade för MKD-budgeten i Sveriges riksdag när ni fick chansen med kraftiga neddragningar på viktiga verksamheter, inte minst för att bekämpa arbetslöshet. Att vi återigen står i en diskussion där ni gör vad som helst för att byta statsminister, det är inget konstigt. Men att ta så högt tonläge i den här debatten hade jag inte förväntat mig. För det här är för allvarliga frågor för att bara göra det till låg politik. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Markus Wiechel, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för talman. Jag vill innan jag glömmer det också tacka statsrådet för svaret och dagens viktiga debatt. Jag kan bara börja med att konstatera att Jimmie Åkesson har inte stått i talarstolen och uppmanat folk att ställa in, skjuta upp och så vidare. Han har följt Folkhälsomyndighetens rekommendationer rörande sitt anförande här. De må vara svaga rekommendationer, det tycker jag. Det tycker troligtvis han också. Men det är ändå de rekommendationer som han fick. Men som sagt, det viktiga är att det inte är han som har stått här och läxat upp svenska folket i hur de ska göra, utan det är statsministern med flera. Det är regeringen som har sagt hur man ska agera, men som sen struntat i det. I andra länder så har faktiskt statsråd, Kanada som ett exempel, men även ett antal andra länder, har statsråd, ministrar fått avgå på grund av att de har brutit mot sina egna uppmaningar. Men i Sverige så får man göra i stort sett vad som helst, verkar som om man är minister i Stefan Löfvens regering. Som sagt, i Fredrik Reinfeldts regering räckte det med att man inte hade betalat tv-licensen. Det är en ganska stor skillnad. Här har man äventyrat folkhälsan och brutit mot egna uppmaningar. Varför ska en vanlig medborgare i det här landet lyssna på regeringen när de inte kan sköta sina egna uppmaningar själva? Jag menar, en julklapp, är det verkligen ett nödvändigt inköp? Att gå ut och handla en julklapp? Jag tycker inte det. Det låter faktiskt ganska, vad ska man säga, patetiskt skulle jag vilja säga. Men jag tänker inte läxa upp Mikael Damberg. Det är som sagt inte han som har gjort det. Däremot så är det han som är satt här av statsministern att svara på det här. Varför? Eller vad säger ni till alla de som har insjuknat i detta och till vårdpersonalen på IVA? Tack. Tack. Och då går ordet för ett avslutande inlägg till statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Man kan inte samtidigt stå i den här talarstolen och påstå att man hade varit för tuffare regler, skärpta krav, stängda skolor och sen samtidigt säga att man inte har något ansvar som riksdagsledamot eller partiledare för Sverigedemokraterna. Man har ett eget ansvar. Man måste göra egna bedömningar om hur man hanterar och agerar under en pandemi. Jag har inte hört någon som har kunnat påvisa att något av statsråden har skapat trängsel i sitt agerande. Man har varit väldigt noga med det.
Jag har noterat bilderna från Jim Åkessons 50, den här 50-årsfesten han var på. Det var inga avstånd där, kan jag säga. Och då måste man fundera över de här ordvalen som Sverigedemokraterna valde att använda. Hyckleri, feg. Jag tycker inte vi ska föra debatten på den nivån. Låt oss återgå till en diskussion om hur vi ser till att hålla nere smittspridningen. Se till att skydda de sårbara grupperna i samhället. Se till att barn och ungdomar får den utbildning som behöver så att de klarar också verkligheten efter pandemin. Det här är en svår avvägning, men just nu ser det ut som att svenska folket under jul- och nyårshelgerna faktiskt tog det här stora ansvaret som vi talade om då. Vi införde också strängare restriktioner inför det, och det verkar som att det har gett effekt. Nu minskar smittspridningen. Den stora utmaningen nu är att hålla ut och hålla i det här. Att inte tro att bara för att vaccinet kommer, då kan man agera precis som vanligt. Och då är det synd om Sverigedemokrater undergräver diskussionen om att vi som samhälle och folk faktiskt har lyckats pressa ner den här smittspridningen och måste fortsätta göra det under våren så att vaccinationen faktiskt kan fullföljas och att vi kan komma i en ny situation för samhället. Men det är uppenbarligen så att Sverigedemokraterna tar alla möjligheter att skapa politiska poäng, så lite splitt i samhället, använda ett högt tonläge. Jag tror inte att det är bra för den politiska diskussionen. Jag tror inte det är bra för Sverige. Jag tror inte heller att det ökar trovärdigheten för Sverigedemokraterna i svensk politik. Tack. Därmed var debatten med anledning.